Motion om att göra Jönköping till en så kallad eurokommun. Kommunstyrelsen har föreslagit följande. Uppdrag ges till kommunstyrelsen att genom destination Jönköping stödja utvecklingen för att införa euron som betalningsmedel i Jönköping. Motionen anses därmed besvarad. Och då är ordet fritt och jag lämnar det först till motionären, en av dem, Per Hansson, Folkpartiet. Ordförande, fullmäktige, jag vill börja med att tacka för den positiva behandlingen utav motionen. Det har faktiskt bara tagit 10 månader sedan vi lämnade den motionen. Låt mig först bara ge en kort bakgrund till varför vi skrev den här motionen. Och grunden finns i Folkpartiet och min egen inställning till internationellt samarbete. Jag har under några perioder haft förmånen att arbeta och studera utomlands och det har präglat min öppna inställning till internationellt samarbete och öppenhet mot andra kulturer. Samarbetet inom EU begränsar sig till Europa och valutasamarbetet är bara en del av detta samarbete och där står vi utanför i Sverige. Motionen handlar om något helt annat och något mycket mindre. Att göra Jönköping till en eurokommun vore naturligtvis egentligen bara en till dels symbolhandling. Och det handlar heller inte om att ge pekpinnar till olika näringsidkare. Det visar ju inte minst det faktum att köpmännens organisation var positiva till det här. Annars hade vi inte skrivit motionen. Och jag tycker också att Statskontorets skrivelse, tjänsteskrivelse, är bra och hade gärna sett att deras förslag hade förverkligats. Men nu vill inte kommunstyrelsens ordförande gå lika långt utan vill lägga ett uppdrag till destination Jönköping. Och det tycker jag är bra. Och det kan vi absolut leva med. Och jag kan väl egentligen bara konstatera att vi nådde inte riktigt ända fram med motionen men en god bit på vägen. Så att jag vill yrka bifall till kommunstyrelsens förslag. Tack!